Lektion 1. Underhållningspreferenser. Jag måste säga att jag gillar serier om rymden och monster. Så intressant. Jag tycker att program om kosmos är otroligt fascinerande. Rymdens mysterier är oändliga, ungefär som fantasin den inspirerar. Jag håller med. Min bror har dock en helt annan smak. Han föredrar komedier. Komedier kan verkligen lätta upp stämningen och bjuda på ett gott skratt. Ja, och de erbjuder en fantastisk flykt från verkligheten. Eller hur? Ja, det är något alldeles speciellt med att dela ett gott skratt med vänner. Har du sett några bra program nyligen? Jag såg nyligen en dokumentär om svarta hål. Den var både spännande och lärorik. Lektion 2. Berghöjder. Har du någonsin funderat på vilket berg det högsta är och dess högsta höjd? Självklart. Mount Everest är en anmärkningsvärd syn, belägen på gränsen mellan Nepal och Tibet. Det är fascinerande hur det är den högsta punkten på jorden och lockar klättrare från hela världen. Ja, utmaningarna med att bestiga den är enorma men spännande för många äventyrare. Berättelserna från de som har nått toppen är verkligt inspirerande. Jag kan bara föreställa mig vilken känsla av prestation de måste känna på toppen. Det måste vara en spännande upplevelse, men också ganska skrämmande. Mycket sant. Höjden kan innebära allvarliga utmaningar, även för de mest tränade klättrarna. Kanske håller jag mig till att vandra i bergen ett tag till. Lektion 3. Reseupplevelser. Det är tråkigt att höra om din senaste resa. Förhoppningsvis blir det inget annat än det på dina framtida äventyr. Ja, jag är fortsatt optimistisk och tror att mina kommande resor kommer att bli mycket roligare. Att lära av tidigare erfarenheter är viktigt, eller hur? Absolut. Varje resa erbjuder värdefulla lärdomar, även de mindre trevliga. Har du gjort några specifika planer för att din nästa resa ska gå smidigt? Det har jag verkligen. Jag prioriterar noggrann research och förberedelser den här gången. Det låter som ett smart tillvägagångssätt. Förberedelser kan göra hela skillnaden. Jag tror det. Jag har också en flexibel attityd ifall saker och ting inte går som planerat. Flexibilitet är viktigt när man reser. Det möjliggör oväntade äventyr. Lektion 4. Skytteltrafik. Jag har bekräftat att transferservicen är gratis för våra hotellgäster. Det är utmärkta nyheter. Att transport ingår är väldigt bekvämt. Ja, det sparar oss både tid och pengar, vilket gör att vi kan njuta av vår resa ännu mer. Jag uppskattar det. Det är en sak mindre att oroa sig för under våra resor. Har du listat ut vårt schema för skytteln? Jag har inte gjort det än, men jag tänker se över tiderna och planera därefter. Det låter som en bra idé. Att vara organiserad hjälper oss att maximera vår tid. Jag håller med. Jag ska se till att ha allt klart innan vi anländer. Perfekt. Jag uppskattar din noggrannhet. Lektion 5. Gymintressen.
Självklart. Vad skulle du vilja veta om gymmet under vår vistelse? Jag skulle vara intresserad av att veta om det finns några specialkurser som erbjuds under vårt besök. Det är en jättebra fråga. Jag hörde att de har yoga och pilatespass. Båda låter roliga. Jag har alltid velat prova ett pilatespass. Jag har hört att det är fantastiskt för bålstyrka och flexibilitet. Ja, och jag skulle definitivt behöva lite förbättring på båda områdena. Kanske vi skulle gå på en kurs tillsammans. Det skulle kunna bli en rolig upplevelse. Det låter som en jättebra plan. Jag ser redan fram emot det. Jag med. Låt oss få ut det mesta av vår tid på gymmet. Lektion 6. Det nyfikna biblioteksbesöket. Jag känner mig omgiven av otaliga frågor som förblir obesvarade. Det verkar som att biblioteket kan ha de svar du söker. Har du någonsin funderat på att besöka det? Jag tror faktiskt att jag borde gå till biblioteket och köpa en bok för att ta reda på varför dessa frågor dröjer sig kvar. Det låter som en lysande idé. Bibliotek är kunskapens skattkammare. Jag kan nästan känna lukten av de gamla böckerna och den visdom de innehåller. Tycker du om att besöka bibliotek? Absolut. Det är något förtrollande med att vara bland så många berättelser som väntar på att bli utforskade. Jag hoppas kunna avslöja några fascinerande fakta. Vad skulle du rekommendera att jag börjar med? Kanske en bok om filosofi skulle kunna ge insikt i dessa obesvarade frågor. Filosofi, säger du. Det låter spännande. Jag ska leta efter något tankeväckande. Lektion 7. Den kommande intervjun. Jag är ganska nervös inför den kommande intervjun. Vet du vem som kommer att hålla den? Ja, jag blev informerad om att det kommer att vara HR-representanten. Det är lugnande. Jag har hört att HR-personal kan vara ganska vänlig. Det kan de absolut vara. Det är deras jobb att få kandidaterna att känna sig bekväma. Jag hoppas att jag kan imponera på dem med mina kvalifikationer. Du har jobbat hårt med förberedelserna. Jag är övertygad om att du kommer att göra bra ifrån dig. Tack för dina uppmuntrande ord. Vilka tips har du för att göra ett bra intryck? Var dig själv och låt din passion för rollen lysa igenom. Det är ett bra råd. Jag ska se till att förmedla min entusiasm. Lektion 8. Utmaningen i Stilla havet. Har du någonsin funderat över Stilla havets bredd? Det är verkligen häpnadsväckande. Tänk dig vilka utmaningar de som korsade den för länge sedan mötte. De led också av törst, hunger och sjukdom, eller hur? Ja, det var en svår resa som krävde enormt mod och uthållighet. Jag kan inte förstå hur de lyckades överleva sådana svårigheter. Deras beslutsamhet är verkligen beundransvärd. Det säger mycket om den mänskliga anden. Det får mig också att uppskatta moderna resor så mycket mer. Absolut. Vi tar ofta för givet hur enkelt vi har det idag. Ändå påminner deras berättelser oss om de uppoffringar som gjordes för utforskning.
Lektion 9. Tips för nybörjare. Jag funderar på att börja med en ny hobby, men jag känner mig lite rädd. Som nybörjare är det helt normalt att känna så. Några tips för någon som jag. Absolut. Bli inte avskräckt. Börja med något enkelt och bygg vidare därifrån. Det är lugnande att höra. Jag känner mig ofta överväldigad av de tillgängliga valmöjligheterna. Fokusera på en aspekt i taget. Behärskning kommer med övning. Det låter rimligt. Jag ska påminna mig själv om att alla börjar någonstans. Precis. Omfamna inlärningsprocessen och stressa inte fram dina framsteg. Jag uppskattar din uppmuntran. Det motiverar mig att ta första steget. Du kommer att överraska dig själv över hur snabbt du kan förbättra dig. Lektion 10. En sommar i Boston. Visste du att Bell gifte sig med en av sina döva elever under en sommar i Boston? Det är ett ganska intressant faktum. Jag undrar vad som inspirerade deras förening. Hans svärfar antydde att det fanns goda affärsmöjligheter inom kommunikationsområdet. Det är fascinerande hur personliga relationer kan sammanflätas med professionella ambitioner. Deras partnerskap verkar faktiskt ha varit både personligt och innovativt. Det är ett klassiskt exempel på kärlek och ambition som arbetar hand i hand. Jag beundrar hur de förvandlade sina erfarenheter till möjligheter för andra. Deras berättelse är en påminnelse om kraften i utbildning och kontakt. Jag måste säga att kärlekshistorier sammanflätade med historia alltid fängslar mig. Lektion 11. Garnering av lasagne. Jag ska göra lasagne ikväll. Har du några tips på hur man garnerar den? Absolut. En nypa färsk basilika kan ge en härlig touch. Okej, jag ska se till att få tag på alla färska ingredienser innan jag börjar. Du kan också överväga att använda riven parmesanost för ett extra lager av smak. Det låter gott. Jag älskar hur enkla garnitirer kan lyfta en rätt. Absolut. Presentationen är avgörande, särskilt för en så rejäl rätt som lasagne. Jag hoppas att mina ansträngningar kommer att imponera på mina gäster ikväll. Jag är säker på att de kommer att uppskatta den omsorg du lägger ner på att tillaga maten. Matlagning är verkligen en konstform, eller hur? Lektion 12. Handla ingredienser. Jag behöver köpa ingredienser till mitt matlagningsprojekt. Brukar du köpa dem i butiken? Ja, jag brukar köpa dem i butiken för att spara tid och ansträngning. Det är ett bekvämt tillvägagångssätt. Har du någon favoritbutik för matvaror? Jag föredrar lokala marknader. De har ofta färskare råvaror. Jag håller med. Det är något speciellt med att stödja lokala bönder, eller hur? Absolut. Det är en win-win situation. Kvaliteten är bättre och du hjälper ditt samhälle. Jag måste undersöka lokala alternativ inför min nästa matinköpstur. Du kommer att njuta av upplevelsen. Det är alltid trevligt att få kontakt med lokala försäljare. Jag ser fram emot att upptäcka nya smaker och ingredienser.
Lektion 13. Det maoriska arvet. Har du hört talas om maorierna, en etnisk grupp som tillhör Nya Zeeland? Ja, jag tycker deras historia är ganska fascinerande. De kom till Nya Zeeland med båtar, eller hur? Precis. Deras migrationsberättelse är ett anmärkningsvärt bevis på utforskande och motståndskraft. Det är fascinerande hur deras kultur har frodats genom århundradena. Deras traditioner och konstformer är verkligt unika och fängslande. Jag beundrar hur de hyllar sitt arv och för det vidare genom generationer. Det är viktigt att bevara sådana rika kulturella berättelser för kommande generationer. Absolut. Det hjälper oss att förstå vår historia och uppskatta mångfald. Jag skulle gärna vilja lära mig mer om deras seder och värderingar. Lektion 14. Att vinna titlar. Har du hört talas om atleten som vann Australian Open och Wimbledon? Ja, jag är ganska imponerad. Att vinna dubbeltitlar i både franska och Australian Open är ingen liten bedrift. Det visar verkligen på exceptionell talang och hårt arbete. Jag beundrar idrottare som kan utmärka sig i flera tävlingar. Det kräver enormt engagemang. Deras resa till framgång måste ha varit fylld av utmaningar och triumfer. Ja, verkligen. Varje match är ett bevis på deras skicklighet och beslutsamhet. Jag undrar hur de hanterar pressen i sådana högintensiva tävlingar. Det går bortom min fattningsförmåga, men deras mentala styrka är inspirerande. Jag kan bara föreställa mig firandet som följer på sådana betydelsefulla segrar. Lektion 15. Att genomföra marknadsundersökningar. Jag behöver någon som kan genomföra marknadsundersökningar och analysera data effektivt. Det låter som en avgörande uppgift för ditt projekt. Har du funderat på att anlita en expert? Ja, jag tror att en specialist kan ge värdefulla insikter som jag kanske förbiser. Det skulle säkerligen spara tid och säkerställa en omfattande analys. Jag undrar hur jag ska gå tillväga för att hitta rätt person för det här jobbet. Nätverkande kan vara bra. Fråga kanske kollegor om rekommendationer. Det är en bra idé. Jag ska också utforska onlineplattformar för frilansare. Du kanske hittar några begåvade individer som kan uppfylla dina behov. Jag uppskattar dina råd. Det är viktigt att ha rätt expertis ombord. Lektion 16. Under lönnträden. Det var en så härlig kväll när vi satt ute på bakgården under lönnträden. Atmosfären var helt enkelt förtrollande, med fågelsång runt omkring oss och skapade en harmonisk bakgrund. Jag tyckte att det var den perfekta miljön för en 8 timmars middag, eller hur? Absolut. Det kändes som om tiden stod stilla medan vi njöt av varje ögonblick. Maten var utsökt, och sällskapet var ännu bättre. Jag håller helt med. Att dela skratt och berätta historier gjorde måltiden oförglömlig. På tal om historier, minns du den där roliga berättelsen om grannens katt? Hur kunde jag glömma det? Den där katten har verkligen en fallenhet för att hamna i trubbel.
Ja, det känns som att varje gång vi träffas finns det ett nytt äventyr att berätta om. Lektion 17. Medborgerligt ansvar. När vi diskuterar ämnet att vara en god medborgare är det viktigt att inse att varje samhälle har lagar som reglerar beteende. Ja, just det. Dessa lagar är utformade för att upprätthålla ordning och säkerställa att allas rättigheter respekteras. Det är viktigt för individer att förstå dessa lagar för att kunna bidra positivt till sina samhällen. Absolut. Medvetenhet om juridiskt ansvar bidrar till att främja en känsla av ansvarsskyldighet. Tror du att folk ofta förbiser vikten av medborgerlig plikt? Tyvärr, ja. Många individer fokuserar enbart på sina personliga intressen snarare än det allmänna bästa. Det är synd. Att engagera sig i samhällstjänst kan ha en betydande inverkan på samhället. Precis. Även små vänliga handlingar kan leda till betydande förändringar. Hur tror du att människor kan bli mer engagerade i sina samhällen? Lektion 18. Hantering av skärmtid. Jag har funderat på att begränsa skärmtiden. Det låter som ett klokt beslut. Många är inte medvetna om de negativa effekterna av överdriven skärmanvändning. Jag har läst att vissa webbplatser kan vara särskilt störande. Ja, jag har upplevt det själv. Det är lätt att tappa tidsuppfattningen online. Jag skulle vilja prova det. Har du implementerat några specifika strategier? Jag har börjat ställa in timers för att påminna mig själv om att ta pauser och göra andra aktiviteter. Det är en lysande idé. Jag kanske också använder den metoden. Dessutom har jag utforskat hobbyer som inte involverar skärmar. Det låter uppfriskande. Vilka hobbyer har du upptäckt? Lektion 19. Inuiternas jaktmetoder. Visste du att många av de djur som inuiterna jagade är däggdjur som lever i vattnet? Ja, jag tycker det är fascinerande. Det belyser deras djupa koppling till miljön. Ja, verkligen. Deras jakttekniker är ganska imponerande och anpassade till vattenmiljön. Jag uppskattar hur de respekterar naturen samtidigt som de försörjer sina samhällen. Det är ett perfekt exempel på hållbart liv, eller hur? Absolut. De har bemästrat balansen mellan överlevnad och bevarande. Tror du att det moderna samhället skulle kunna lära sig av deras metoder? Jag tror att vi skulle kunna dra stor nytta av deras sätt att respektera naturen. Att införliva sådan visdom i våra livsstilar kan leda till en hälsosammare planet. Lektion 20. Förebygga förkylningar. Jag måste berätta att jag har gått ett helt år utan att bli förkyld. Det är en ganska imponerande bedrift. Vad tillskriver du denna framgång? Jag anser mig vara expert på hur man inte blir förkyld, och jag har några tips att dela med mig av. Jag lyssnar gärna. Vilka är dina hemligheter? För det första ser jag alltid till att tvätta händerna regelbundet och undvika att röra mitt ansikte. Det är en bra strategi.
Handhygien är avgörande för att förebygga sjukdom. Dessutom äter jag en balanserad kost rik på vitaminer för att stärka mitt immunförsvar. Näringslära spelar verkligen en viktig roll för den allmänna hälsan. Vad gör du mer? Att hålla sig aktiv är en annan viktig del. Träning hjälper mig att hålla kroppen motståndskraftig. Lektion 21. Betalningsalternativ. Låt oss börja med betalningsalternativ för vårt kommande projekt. Är en 30-dagarsperiod rimlig för dig? Det låter rimligt. Jag tror att tidslinjen borde fungera perfekt. Toppen. Jag tycker det är viktigt att ha tydliga villkor etablerade från början. Jag håller helt med. Transparens kan förhindra missförstånd senare. Har du övervägt några specifika betalningsmetoder som passar dina preferenser? Ja, jag har hittat några alternativ som verkar passa mina behov. Det är underbart. Det är alltid bra att ha valmöjligheter. Jag uppskattar att det finns flexibilitet i betalningsmetoder. Det gör processen smidigare. Ja, visst. Jag ser fram emot att få de här detaljerna färdigställda så att vi kan fortsätta. Lektion 22. Idéer för hemlagning. När vi diskuterar kulinariska skapelser, låt oss lista vad mer vi kan laga hemma. Det låter kul. Jag har experimenterat med olika recept på sistone. Vad sägs om en fruktig och livfull pia colada? Det låter fantastiskt. En uppfriskande drink kan lyfta vilken sammankomst som helst. Jag håller med. Vilka andra rätter har du i åtanke? Kanske kan vi också göra en tropisk fruktsallad till det. Det är en utmärkt idé. Kombinationen skulle vara ljuvlig. Jag älskar hur livfulla ingredienser kan göra måltid så tilltalande. Absolut. Presentation är nyckeln när det gäller att njuta av mat. Lektion 23. Regnbågens underverk. Har du någonsin sett en vacker, ljus regnbåge på himlen? Ja. Synen av en regnbåge är alltid hisnande, särskilt med dess livfulla färger. Det är fascinerande hur den innehåller violett, blått, grönt, gult, orange och rött. Varje färg verkar smälta samman sömlöst och skapa en fantastisk visuell uppvisning. Jag blir ofta fascinerad av regnbågar. De väcker en känsla av förundran. Ja, sannoliken. De påminner oss om den skönhet som kan följa en storm. Har du någonsin försökt fotografera en regnbåge? Det har jag. Att fånga dess skönhet är dock en stor utmaning. Ja, kameran kan aldrig riktigt göra det rättvisa, eller hur? Lektion 24. Lokala matupplevelser. Jag ser fram emot vår kommande resa och möjligheten att utforska lokal mat. Det låter fantastiskt. Att prova nya maträtter är en av de bästa sakerna med att resa. Jag håller helt med. Behöver vi några speciella förberedelser för det? Kanske borde vi undersöka några populära rätter för att se till att vi inte missar något. Det är en klok idé. Jag skulle gärna vilja smaka på autentiska lokala smaker.
Jag med. Att uppleva olika kulturer genom mat är så berikande. Har du hört talas om några rätter från vår destination som du måste prova? Jag har hittat några tips som låter läckra. Jag ser fram emot att ge mig ut på detta kulinariska äventyr tillsammans. Lektion 25. Kreativ matlagning. När vi planerar våra kulinariska strävanden, låt oss tänka på kreativa recept vi kan laga hemma. Det är en spännande idé. Jag älskar att experimentera med olika smaker. Vad sägs om att vi börjar med en fruktig och livfull pia colada? Det låter härligt. Det är en perfekt dryck för alla tillfällen. Dessutom kan vi kombinera det med några tropiska aptitretare. Ja. Lite kokosräkor skulle komplettera det vackert. Jag kan redan föreställa mig hur läcker det blir. Vilka andra idéer har du? Vad sägs om ett fruktfat med en mängd olika tropiska frukter? Det skulle vara ett färgglatt tillskott. Det handlar om att skapa en fest för både ögon och smaklökar. Lektion 26. Komfort vid cykling. Det är absolut nödvändigt att se till att cykeln känns bekväm innan man ger sig ut på någon cykeltur. Jag håller helt med. En bekväm cykel kan göra hela skillnaden, särskilt på långa resor. Har du någonsin upplevt obehag när du cyklar? Ja, en gång hade jag en obekväm plats som förvandlade en härlig åktur till en smärtsam prövning. Det låter hemskt. Att justera sättet kan förändra allt, som jag har lärt mig. Definitivt. Jag har också upptäckt att styret behöver vara i rätt höjd för optimal komfort. Precis. Det handlar om att hitta den perfekta passformen för att förbättra körupplevelsen. Jag har också hört att rätt skor kan hjälpa till att förhindra fottrötthet. Ja, verkligen. Varje liten detalj bidrar till att göra resan njutbar. Lektion 27. Tågresor i historien. Det är fascinerande att veta att de flesta föredrog att resa med tåg i Tyskland under ett 870- och 1880-talen. Ja, verkligen. Tågsystemet var ganska avancerat för den tiden, vilket gjorde resor mer tillgängliga. Det måste ha varit en spännande upplevelse att åka räls under den tiden. Absolut. Tåg gav en känsla av äventyr och förbindelser mellan städer. Har du någonsin rest med tåg? Ja, det har jag. Det var riktigt trevligt, särskilt de natursköna vyerna längs vägen. De pittoreska landskapen kan verkligen förhöja resan. Jag minns att jag åkte genom vacker landsbygd. Det var som ett vykort i rörelse. Det är anmärkningsvärt hur transporterna har utvecklats sedan dess. Lektion 28. Helgförväntan. Jag längtar till helgen. På lördag kan många sova länge, vilket är en sådan lyx. Jag håller helt med. Det finns inget som slår känslan av att vakna utan alarm. Precis. Det känns som en minisemester varje vecka.
Jag brukar ta den tiden att unna mig en lugn frukost, kanske pannkakor eller våfflor. Det låter härligt. Jag kanske njuter av det. Varmt välkommen att vara med. Det är något speciellt med att njuta av frukost tillsammans. Det gör att helgen känns ännu mer speciell, eller hur? Absolut. Det är ett underbart sätt att börja dagen. Låt oss göra det till en helgtradition. Lektion 29. Kustretreat. Ja, det finns en fin resort som heter Coastal Retreat och den ligger precis vid stranden. Det låter härligt. En strandnära tillflyktsort är perfekt för avkoppling och nöje. Ja, verkligen. Vågornas brus och den friska havsbrisen kan vara så föryngrande. Jag kan redan föreställa mig att slappa på stranden med en bra bok. Och låt oss inte glömma de läckra skaldjuren som finns på kustrestaurangerna. Skaldjur vid stranden är ett måste. Jag kan redan smaka de färska fisktacosen. Det är en kulinarisk upplevelse utan dess like. Jag blir exalterad bara jag tänker på det. Har de några speciella bekvämligheter? Ja, de erbjuder aktiviteter som surfing och beachvolleyboll, vilket kan vara ganska underhållande. Lektion 30. Reskomfort. Jag tar med mig nackkudden för att göra min reseupplevelse mer bekväm. Det är en lysande idé. Nackkuddar kan vara en livräddare under långa resor. Ja, verkligen. De ger det stöd som behövs för att undvika stela nackar och obehag. Jag kan inte tänka mig att resa utan en efter min senaste resa. Det gör en sådan skillnad, eller hur? Absolut. Jag gillar också att ha med en mysig filt för extra komfort. Det är ju ett underbart tillägg. En filt kan förvandla vilken resesäte som helst till en mysig vrå. Ja, och den är perfekt för de där kyliga flygresorna. Jag tror att vi båda är på samma våglängd när det gäller resekomfort.